Fredrik, du har ett par sommar idag sagt att du ska lägga på dig vikt och hur har det gått? Ja, den här sommaren har gått riktigt bra faktiskt. Så jag är nöjd att jag har gått upp ett par, tre, fyra kilo. Så det är förhoppningsvis bra inför säsongen. Ja. Har du märkt någonting hittills ute på isen också? Ja, eller vi har inte haft så jättemycket kamp än, men jag känner att det är, i alla fall är starkare. Det känns. Och snabbare på skridskorna också. När du kom hit så sa du att du hatade försäsongen. Du hade Hammarby så jämföra dig med. Har du vant dig? Ja, nu är det bara kul att komma hit och köra faktiskt. Nu är det är jävligt roligt. Och vi har haft ett roligt gäng nu. Kört hela sommaren tillsammans. Så det har varit jävligt kul att få ihop gruppen och sådär. Liksom. Du kommer kanske få spela lite mer ytterforward ser det ut som. Hur tänker du kring det kontra center? Eller vill du slåss om den här centerplatsen? Ja, det får vi se hur det blir. Men jag tar den positionen. Tränar sig att jag ska spela på. Det blir lite ovant i början, men man kommer in i det efter ett tag. Det är ungefär samma sak. Ja, vad är skillnaden? Ja, det är väl främst. Man behöver inte ta lika stort ansvar i försvarsspelet. Det är främst det tycker jag som ytterforward. Och sen är det väl, man ska väl skapa lite mer målchans som ytterforward. Så det är väl det. Hur passar det dig? Jo, det är bra. Jag är ganska kreativ i anfallszon, så det tycker jag är bra. Du har gjort mycket poäng här två säsonger idag. Det är J20. Känns det som att genombrottet ska komma nu? Ja, jag hoppas på det i alla fall. Det känns bra. Första träningarna, det går väl lite... Man är inte riktigt van med pucken än, men det går helt okej ändå. Det har gått bra nu. Delvis nyhet är när Mats har kommit in här och Kjell hade nu i alla fall lite här i förra säsongen. Vad har du fått för intryck? Jag tycker de är jävligt professionella och det känns som att de tar det på stort allvar i år. Mats har jag inte haft tidigare, men han verkar jävligt målmedveten och bra tränare. Hur skulle du beskriva dem annars, Kjalle och Tony? Tony har jag haft i några säsonger nu, men han har ett hett temperament och han har hjälpt mig jävligt mycket i alla fall. Så jag tycker han är jävligt bra. Kjalle har inte haft så mycket, så jag vet inte riktigt hur jag ska bedöma honom. Har du fått smaka på Tonys temperament någon gång? Ja, det har jag fått göra, det kan jag säga. Och han har väl slängt några tavlor i golven några gånger, så det är väl det. Har de satt in något nytt spelsystem då? De har ju suttit hela sommaren och filat. Det är någonting jag har hunnit märka redan. Ja, lite. Framförallt i uppspelen har vi ändrat lite, men man kan inte avslöja för mycket. Men det har vi märkt av, och lite spelvändningen också. Så jag tror att det blir helt bra. Vi har kört i Djurgården nu i några år och vi har haft lite samma, ungefär samma, och så nu blir det lite annorlunda. Det är ju bara roligt tycker jag. Det är att utvecklas som spelare liksom. Vad mer tänker du så här en vecka ungefär innan första matchen? Oj, jag vet inte. Just nu är det bara fokus på träningen just nu i alla fall. Men jag försöker få ordning på grejerna just nu. Men ju närmare kommer matchen så blir det bara... Det blir jävligt roligt att komma igång med matcherna. Det är ju det man ser fram emot.